Då går ordet till Jens Leandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordförande. Jag ska försöka fatta mig kort, men det säger man alltid. Medborgarnas förväntningar på verksamheterna och hur väl de uppfylls ska avspeglas i årsredovisningen. Allt som skett i Region Skåne återges på ett positivt sätt, vilket är brukligt. Och det är således vi från oppositionen som har vår roll att granska och ifrågasätta innehållet. Jag vill börja med att ge beröm åt majoriteten som då verkligen tagit tag i flera svåra bitar, försökt styra upp de skenande kostnaderna och försökt skapa styrning av sjukvården. Ett positivt exempel i Region Skåne, det är medborgardialogerna, de här som tidigare heter Beredning för tillväxt och hälsa. De har varit ute och gjort personliga möten, jag har faktiskt deltagit något själv. Det har lett till att varumärket Region Skåne har stärkts. Så på det hela, stora hela, så är det många positiva saker som har skett i Region Skåne. Till stor del beror det på att vi har en engagerad och duktig personal som ger människor ett bra bemötande. Det är viktigt att komma ihåg att vi alla är en del av Region Skåne, men att våra anställda ute i verksamheterna, det är de som är våra främsta ambassadörer. Nu ska jag inte säga att jag har skönmål allting, för allting är ju inte bra. Det finns ju skönhetsfläckar och skönskrivna i verkligheten. Och verkligheten som är utrymme för en kritik för oss i oppositionen. Som till exempel tillgängligheten är fortfarande inte bra. Samhället har förändrats och människors vilja och kunskap skapar nya förväntningar. Samtidigt som Region Skåne, ja, det är lite som ett gammalt ånglok när det handlar om förnyelse. Det saknas möjligheter att vara delaktig och ta ansvar. Vilket skapar en känsla av otillgänglighet inom vården. Det är fortfarande stora brister i kontinuiteten när det gäller att ha en och samma läkare över tid. Här finns en stor utvecklingspotential. Det gäller att vara positiv. Däremot är det negativt att sjukhusen går minus. Här krävs det både dribblingar med pensionsskulden och statsbolag för att få upp ekonomin. Balanskravet är uppnåddes för fjärde året i rad. Men det har krävs ändrade redovisningsprinciper för pensionsskulden. Det är inte heller bra att resultaten för sjukhusen fortsätter vara negativa. Minus 610 miljoner. Ekonomiskt sett över ett längre perspektiv så är det inte hållbart. Sjukhusen har därmed en krav på sig i budgeten 2011 att inte ha något underskott. Och det förutsätter att ekonomin ska vara i balans. Vår regiondirektör lyfter fram Region Skånes satsningar i Shanghai och Brysselkontoret. Som knappast kan kallas, inte ens med bästa välvilja, något som medborgarna förväntar sig av Region Skåne. Det tycker vi är oansvarigt. Varje krona ska användas på bästa sätt. Det är skattemedel vi förfogar över och varje satsad krona ska alltid övervägas noga. Som ansvarsfull politiker krävs det tydlig styrning och eftertanksamhet vad jag satsar kronor används till och en uppföljning av resultatet. Flera olika satsningar och projekt som Region Skåne involverade i presenteras snabbt och flyktigt här i årsredovisningen. Det skulle vara intressant att få en övergripande bild av hur många projekt vi involverade i och till vilka kostnader. Samt inte minst, ger de något resultat? Ett av de projekt som lyfts fram är Österlyftet till Landskrona. Jag vet inte om vi har något projekt som varit ett större fiasko utan resultat. Och utan uppföljning. Den grundläggande strukturen med hög brottslighet, högt bidragsberoende och allt för låga resultat i skolan, ja, de kvarstår. Pengarna som satsas, ja, de kunde lika gärna Gudrun Schyman. Ja, de kunde eldat upp dem, för resultatet blev detsamma. Är det likadant med fler satsningar? Är det så att det saknas ett helhetsgrepp? Det kan knappast vara så att satsningarna är viktigare än framgång. I så fall borde framgå målbeskrivningen, och det har jag aldrig sett i något av projekten. Avslutningsvis ska jag ha några korta synpunkter på ekonomiperspektivet. Pensionsskulden, det är fortfarande en kvarnsten som måste tas tag i om inte framtidens skattebetalare ska få betala för de kostnader som vi skjuter framför oss. Hälften av överskottet i årets resultat består redovisandes av pensionsskuld enligt fullfonderingsmodellen istället för som tidigare år blandmodellen. Överskottet är alltså liknande en ekonomisk Potemkinfasad. Vi finner även det oroande att soliditeten i Region Skåne fortsätter vara den sämsta i landet. Region Skånes långsiktiga strategi var alltså vara att förbättra soliditeten och på så vis skapa en långsiktig, god ekonomisk hushållning. Det är oroande eftersom vi vet att vi går mot tider där det saknas ekonomiska resurser att både betala pensionsskulden samt att upprätthålla den välfärd vi har idag. Region Skånes skulder är drygt 16 miljarder större än tillgångarna. Det ska ses i ljuset av fortsatta behov av investeringar, infrastruktursatsningar och inte minst pensionsskulden. Till detta allt kommer då pensionsbromsen som har slagit till, vilket då medför ökad ekonomisk skuld till Region Skåne.
Vi kan helt enkelt konstatera att varje krona som försvinner ut i meningslösa projekt innebär mindre pengar till vår kärnverksamhet. Och då ska jag säga att jag vill rikta ett stort plus till revisionens arbete och ett stort tack till regionens medarbetare och yrka bifall till förslaget. Tack för det.